Om man har gått igenom gatan i Betlehem så ser man komma snart till herdarnas häng. Herdarna som har fått besök av en ängel. Gärna gå vidare så att ni får se också. En tur runt i trakterna, runt Betlehem. Två stycken har kämpat sig ner. En gravid. När änglarna hade försvunnit sa herrarna till varandra, ska vi gå in och se om det var så som ängeln sa. Ett barn som ligger i en krubba. Och se, de fann att det var så som änglarna hade sagt. De fann ett barn som låg lindat i en krubba. Glädjestrålande gick de därifrån och berättade för alla de mötte vad de hade varit med om. Detta var en kort tur i Betlehem för 2000 år sedan. Och nu har vi öppnat och vi stänger luckan.